Eh, kammaren övergår till att behandla finansminister Magdalena Anderssons svar på interpellation nummer 214 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, om pandemilagens konsekvenser för det svenska näringslivet. Eh, ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod! Herr talman! Tobias Andersson har frågat mig vilka åtgärder jag och regeringen avser att vidta för att tillgodose ett kännagivande från riksdagen om att företag som drabbas av förlorade intäkter till följd av pandemilagen ska få ekonomisk ersättning. Sen utbrottet av det nya coronaviruset har regeringen för 2021 presenterat historiskt stora åtgärder på över 250 miljarder i rena utgifter för att begränsa smittspridningen och för att lindra effekter för jobb och företag. Föreskrifter som kan meddelas med stöd av pandemilagen kan få betydande negativa ekonomiska konsekvenser för de som drabbas. Regeringen informerade därför riksdagen i propositionen om pandemilagen att regeringen avsåg att återkomma till riksdagen med förslag om ersättningar. Redan för en dryg vecka sedan, den 18 januari, presenterade regeringen ett förslag om ett särskilt stöd vid beslut om nedstängda verksamheter, ett nedstängningsstöd. Nedstängningsstödet är utformat på liknande sätt som omställningsstödet men är mer generöst. Stödet innebär att företag som på grund av nedställningen tappat all sin omsättning under en period ska kunna få 100 av sina fasta kostnader ersatta och upp till ett tak på 75 miljoner kronor per företag och månad. Stödet är relaterat till omsättningstappet. Ju större omsättningstapp, desto större stöd, upp till 100 Regeringen har även lämnat förslag om ett förlängt och förstärkt omställningsstöd samt förslag om att förlänga och förstärka stödet till enskilda näringsidkare och om införande av ett nytt stöd riktat till handelsbolag. Därtill har regeringen föreslagit att under perioden januari till mars 2021 ska finnas ett statligt stöd för hyreskostnader. Nedstängningsstödet, liksom förlängning och förstärkning av omställningsstödet och hyresstödet, kräver godkännande av EU-kommissionen, vilket kan medföra justeringar i utformningen av stöden. Redan tidigare har regeringen meddelat att regeringarna för stöd vid korttidsarbete kommer att ändras så att arbetsgivare kan få stöd till och med 30 juni 2021. Och regeringen har nu även lämnat förslag om att förstärka stödet vid korttidspermittering med en ny nivå för arbetstidsminskning på 80 under perioden januari till mars 2021. Till detta kan tilläggas att regeringen har lämnat förslag om att tidigare lägga en tillfällig nedsättning av arbetsgivaravgifterna för 19-23-åringar så att det gäller från och med den 1 januari i år. Regeringen har även lämnat förslag om att anståndstiden för inbetalning av skatt ska kunna förlängas, liksom att kreditgarantiprogrammet för små och medelstora företag ska förlängas. Därutöver betalar staten fortsatt företagens sjuklönekostnader utöver normal nivå. Sverige befinner sig i en extraordinär situation med stor osäkerhet om pandemins fortsatta utveckling. Regeringen fortsätter arbetet med att löpande analysera behovet av åtgärder och ersättningar och återkommer till riksdagen så fort det krävs. Tack. Ordet går till interpellanten Tobias Andersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Herr talman! Jag och finansministern kommer primärt att uppehålla oss vid den tillfälliga covid-19-lagen och dess potentiella konsekvenser för svenska näringsidkare. Innan jag berör det tycker jag dock att det är viktigt att sätta pandemilagen i dess sammanhang. Efter att ha stått handfallna under några månader i våras valde regeringen att stressa fram en lag innan sommaren genom vilken de tillskansade sig utökade befogenheter. Då tycktes regeringen finna lagen absolut nödvändig för att krossa pandemin. Regeringen var i så stort behov av att, en snabbhanteringen, att snabbhanteringen tycktes överrumplade missinstanser och innebar att riksdagen på intet sätt gavs rimligt utrymme att hantera ärendet, givet dess natur. Riksdagen hanterade dock ärendet, och lagen blev verklighet. Inte minst som en konsekvens av att regeringen verkligen tycktes anse att lagen var direkt avgörande. Vad hände därefter, herr talman? Jo, absolut ingenting. Den lag som var så viktig att praxis bröt för att implementera den kom aldrig att användas. Därefter passerade tiden tills regeringen strax innan jul, över nio månader in i pandemin, fick för sig att det på nytt verkligen var tvunget att snabbhantera ett lagförslag som på nytt skulle ge utökade befogenheter till regeringen. Hur länge regeringen hade arbetat med lagförslaget vågar inte jag svara på, men att de haft över nio månader på sig står bortom tvivel. Att remissinstanserna och riksdagen däremot var tvungna att, till skillnad från regeringen, hantera ärendet snabbare än blixten var regeringens fasta uppfattning, och så blev det också. Den tillfälliga covid-19-lagen som riksdagen röstade igenom ger regeringen ökad makt att stänga ned verksamheter, och till skillnad från lagen innan sommaren har den redan brukats. Sverigedemokraterna anser att den tillfälliga covid-19-lagen är alltför långtgående. Alla borde se riskerna med att regeringen eller dess myndigheter på egen hand kan besluta om att begränsa mötesfriheten eller rikta åtgärder som påtagligt begränsar företags möjligheter att bedriva sin verksamhet. Tyvärr var vi dock ensamma om att vilja öka riksdagens kontrollmakt för att säkerställa att det finns en folklig förankring i besluten. Däremot lyckades vi, tillsammans med den forna Alliansen, köra över regeringen i frågan om ekonomisk kompensation. Herr talman! Notera att regeringspartierna reserverade sig mot beslutet. Istället var regeringens hållning att frågan om ekonomisk ersättning med anledning av förordningar som meddelas med stöd av lagen ska, skulle hanteras i samband med att sådana förordningar tas fram. Detta är långt ifrån tillräckligt, varför jag är glad över att riksdagen sa ifrån. I sitt svar på denna interpellation är dock finansministern Väldigt stolt över det nedstängningsstöd som regeringen var tvungen att ta fram på beställning av riksdagen. Min fråga i detta första anförande är därför varför regeringen från början var emot ekonomisk kompensation till de näringsidkare som riskerar att drabbas eller som redan har drabbats av den tillfälliga covid-19-lagen. Tack. Tack. Finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna. Herr talman! Oj, oj, oj! Nu har ju Tobias Andersson alldeles missuppfattat regeringens politik och kan ju inte alls ha lyssnat på det som jag har sagt. Eh, regeringen har varit tydliga hela tiden med att självklart ska företag som drabbas av nedstängning få ett stöd. Diskussionen har ju varit om var någonstans, på vilket sätt ska man bäst få fram ett sådant stöd? Och där är regeringens uppfattning att skriva in en, ett sådant stöd i just pandemilagen eh, inte skulle vara särskilt effektivt och skulle riskera att leda till långa rättsprocesser och att frågan ska avgöras i domstol på ett sätt som vi tror skulle bli krångligt och osäkert för näringslivet, utan att tyckt att den frågan bättre hanteras på det sätt som vi vanligen bereder budgetfrågor i riksdagen, nämligen via en extra ändringsbudget. Det är också så som vi har förfarat. Men då är det bra att jag har kunnat klara ut det här missförståndet som Tobias Andersson så olyckligt har kommit att uppfatta Tack, Tobias Andersson. varsågod. Tack, herr talman! Och, eh, jag kan väl konstatera att jag, som, om jag hade varit regeringsföreträdare, hade varit ganska försiktig med att beskylla andra för att föreslå förslag med bristande effektivitet, inte minst mot eh, bakgrund av att flertalet näringsidkare idag har väntat på utbetalningar av stöd som de har rätt till i snart sex månader. Men, med det sagt, herr talman, så är det ju som så att jag och Sverigedemokraterna välkomnar nedstängningsstödet, och det vill jag vara tydlig med. När min interpellation inlämnades hade det dock ännu inte annonserats. Det jag därför väljer att fokusera på i denna debatten är det faktum att för den enskilda näringsidkare som redan har drabbats av regeringens bruk av den tillfälliga covid-19-lagen så har dessa inte ersatt ersatts med någon kompensation. ännu. Omgående efter att lagen hade klubbats i riksdagen vidtogs åtgärder av regeringen varför butiker, köpcentrum, gym etc. idag endast får ha ett begränsat antal besökare, närmare bestämt en per 10 kvadratmeter. Jag avser inte nu ord om huruvida det är rätt eller fel, men jag kan konstatera att trots att lagen redan trätt i kraft Trots att regeringen idag har stora befogenheter att kraftigt begränsa våra rättigheter och friheter, både för enskilda individer och för näringsidkare, återfinns ingen möjlighet att tilldelas ekonomisk kompensation för den som drabbas. Regeringen har, som sagt, förvisso presenterat ett förslag om ett särskilt stöd vid beslut om stängning av verksamheter, vilket i denna debatt refereras till som nedstängningsstödet. Och det är naturligtvis bra. Men precis som finansministern redogjorde för i sitt svar på interpellationen kräver nedstängningsstödet godkännande av EU-kommissionen. Det innebär inte bara att det kan tillkomma behov av justeringar av stöden. Det innebär också att stödet som allra tidigast kan börja gälla i april i år. Och jag hade gärna varit mer optimistisk än vad jag är, men mot bakgrund av att näringsidkare redan idag tvingas ligga ute med pengar och regeringens vägnar i uppemot ett halvår för att stödåtgärderna inte betalas ut är jag inte vidare optimistisk till att nedstängningsstödet mirakulöst skulle vara på plats i april. Finansministern får gärna övertyga mig annorlunda. Regeringen har redan begränsat näringsfriheten för vissa företag. De lider redan ekonomiskt som en konsekvens av detta. Och den enda trösten är att regeringen kanske lyckas få på plats en form av ekonomisk kompensation för inskränkningen i näringsfriheten tre månader efter att den inleddes. Även om det mot all förmodan skulle vara på plats i april talar empirin för att de faktiska utbetalningarna av stödet sannolikt dröjer avsevärt längre än så varför vi kanske igen får en situation där näringsidkare tvingas ligga ute med pengar åt regeringen. Nu kommer säkerligen finansministern att raljera om att jag väl måste förstå att stödet behöver ett statsstödsgodkännande av EU-kommissionen, varför jag förekommer den kritiken och konstaterar att jag förstår det. Det jag också förstår är att den processen hade gått avsevärt mycket snabbare ifall regeringen inte hade dröjt hela nio månader med lagförslaget för att sedan i betänkandet motsätta sig denna form av ekonomisk kompensation. Hade regeringen hanterat ärendet annorlunda, hade regeringen från början önskat se ett nedstängningsstöd, hade det naturligtvis gått avsevärt mycket snabbare att också få det på plats. Känner finansministern ett ansvar för den utsatta situation företag hamnat i som en konsekvens av detta? Tack. Tack, finansministern. Herr talman, min bedömning är inte att företagen skulle få ut snabbare. pengar snabbare om man hade en skrivning om kompensation direkt i pandemilagen. Jag är rädd för att det skulle vara tvärtom. Tobias Andersson säger att det inte finns något stöd för de företag som nu påverkas av till exempel regleringen kring hur många personer man får vara i en butik. Men där är det ju så att det finns ett stöd för de företagen som påverkas av detta och det är ju omställningsstödet. Och där kan man ju få, upp, få en kompensation för upp till 90 av de fasta kostnader som man har när man tappar omsättning. Antingen av att vi har den här regleringen eller av en annan anledning om det är så att människor inte kommer till affärerna på grund av att man är rädd för, för smitta. så Där finns ju ett sådant stöd. Det stödet kan inte vara bara mer än 90 procent, eh, i enlighet med de reglerna som finns i EU. så Där skulle vi inte få igenom ett, ett stöd på, på 100 procent. Därutöver så kan man, ju få, eh, därutöver så kan man ju då korttidspermittera personalen, och det kan man göra upp till 80 procent. Eh, så där finns ju ytterligare ett stöd. Därutöver så går vi nu också fram med hyresstödet. Så Är det så att man inte har haft tillräckligt stort omsättningstapp för att kunna ta del av omställningsstödet så har man istället då möjlighet att kunna förhandla med sin hyres... Ja, den som står för fastighetsägaren och får nedsättning av hyran och då kan staten gå upp och betala för 50 av den, av den nedsättningen. Eh, därutöver eh, så har vi ju också eh, gjort särskilda satsningar på mindre företag. Och om det så att man driver en enskild firma eh, så har vi också förstärkt omsättningsstödet men också om man driver bedriver ett eh, handelsbolag. Men eftersom vi vet att de här stöden kommer att behöva eller håller på att godkännas i EU och vi vet att många företag har ett likviditetsproblem här och nu, så har vi ju därutöver gett nya möjligheter med anstånd på skatten. Så Är det så att man nu sitter och har likviditetsproblem, ja då kan man få tre månaders skatteinbetalningar återbetalt på skattekontot. Och de pengarna kommer att kunna komma in på de kontona redan nu i början på februari. Så att Det kommer naturligtvis vara en stor lättnad för många företag som har det oerhört tufft just nu. Och Det finns butiker som har det, som påverkas av hur många man får vara. Men inte minst har ju restaurangbranschen och kultur och evenemangsbranschen det väldigt, väldigt tufft nu. Och Det är klart att den här återbetalningen på skatten kommer att komma väl till pass när de kommer här nu. Och Det handlar ju om bara någon eller några veckor till dess. Tack, Tobias Andersson, slutanförande. Herr talman! Det dröjer någon eller några veckor tills dess att dessa stöd kan sökas. Sen så är det ju en handläggningstid på det, och den empirin som återfinns av handläggningstiden på andra stöd tyder på att det därefter riskerar att dröja veckor och månader innan dessa betalas ut. Så jag hade inte varit lika optimistisk som finansministern uttrycker sig. Men jag skulle vilja lyfta in en ytterligare aspekt av den problematik som jag tidigare har framfört. Idag blöder näringsidkare pengar som en konsekvens av de åtgärder som vidtagits utifrån den tillfälliga covid-19-lagen, helt utan någon förhoppning om att i närtid kunna ta del av det utannonserade nedstängningsstödet som regeringen inte ens önskade från början. Samtidigt presenterade regeringen i veckan att man föreslår rikta nästan 175 miljoner till länsstyrelserna för ökat tillsynsarbete för att säkerställa att pandemilagen ska kunna få de effekter som eftersträvas, som regeringen uttrycker det. Samtidigt föreslås att ytterligare 82 miljoner kronor tilldelas kommuner, regioner och länsstyrelser för bland annat tillsyns, trängseltillsyn på serveringsställen. Jag utesluter inte att de resurserna behövs, men jag skulle vilja fråga finansministern hur hon tror att det uppfattas av de som har drabbats hårdast. Herr talman! Tänk dig själv att som hårt arbetande företagare få din näringsfrihet inskränkt för att sedan få höra att du om flera månader kanske kan få kompensation för det, för att sedan på nytt höra att regeringen snabbt ska tilldela miljoner till dem som ska granska att din näringsfrihet de facto begränsats? Tror finansministern att berörda näringsidkare är nöjda med regeringens hantering av frågan? Tack så mycket. Tack. Slutanförande, finansminister Magdalena Andersson. Herr talman. I, mitt första, I sitt första inlägg så menade Tobias Andersson att regeringen inte önskade att vi skulle ha något nedstängningsstöd. Då förklarade jag för Tobias Andersson att det har aldrig varit någon som helst tvekan från regeringens sida att man behöver och självklart ska ha ett nedstängningsstöd. Däremot har vi haft olika uppfattningar om ett sådant nedstängningsstöd ska skrivas in i pandemilagen eller om det ska komma som en extra ändringsbudget. Då är jag lite förvånad över att Tobias Andersson i sitt slutreplik återupprepar att regeringen inte önskade ett nedstängningsstöd. Har Tobias Andersson problem med att höra, eller har han problem med att förstå vad jag säger, eller ljuger Tobias Andersson i, i talaren här i, tal, i kammaren? Det blir lite meningslöst att ha interpellationsdebatter om man vägrar att ta in vad motståndaren säger. Sen kan jag också upplysa Tobias Andersson om att pengarna på skattekontot med anledning av att man kan få återbetald skatt, det är ingenting som man kommer dröja flera veckor från att man söker, utan där är bedömningen att de pengarna kommer att kunna börja betalas ut på kontona under andra veckan i februari. Tack. Eh, debatten med anledning av interpellation nummer 314 av Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, om pandemilagens konsekvenser för det svenska näringslivet